Hej och välkomna till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette. Välkommen! Nu har vi ju hängt fram och tillbaka och stått still och gömt oss från dessa enormt jäkla jobbiga stormar som har varit i Spanien. Men vi har haft ljuset och nu börjar värmen komma. Vi har inte rört oss jättelånga sträckor, 3-4 mil och så en kuststräcka som vi har tröttnat på nu. Nu räcker det. Nu räcker det, men även om vi nu har tyckt att vi har liksom stått still så har vi inte det. Vi har börjat bygga på någonting annat kul. Ja. Så det kommer vi väl kanske berätta och nudda lite vid här i dagens film. Och vi ska ju ta oss till någon ny rolig plats såklart. Häng med nu, nu händer det grejer. Ja, vi kör! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury adventure in every moment found. Fredagen den 13. Vad gör vi? Vad händer? Ja, vi hade ju planerat att ha en live idag i alla fall. Jeanette har jättemigrän och det blåser. Det stormar och vi flyttar oss och vi letar nya platser. Och jaha, vi har flyttat oss 2 gånger idag redan. Jag vet inte om ni märker hur hela bilen skakar och det nu är sidodörren öppen, men ena stunden så nu hoppas jag att det hörs för jag har på mig en mick. Men ena stunden så avtar det så känner man bara åh vad gött. Solen är ju ändå framme och det hade ju kunnat vara hur skönt som helst. Men ja, så här är det väldigt mycket här nere. Och där försvann mina glasögon. Där blåste de åt skogen. Men jag hann ifatt dem. Jag vet inte om vi har sagt det innan, men nu är ju Portugal borta. För så mycket grejer vi har sett på olika sociala medier. Så att nu är det bestämt. Det blir inget Portugal denna resa. Tråkigt, men nu är det som det är. Nu kan man ju inte råda över vädret utan göra det bästa av situationen. Men nej, den här resan går till historien. Så besviken. Och ledsen faktiskt över att vi inte fick uppleva vissa saker. Men fruktansvärt ledsen för de som har blivit drabbade med sina hem och bilar och allt möjligt. De lokala människorna både i Spanien och Portugal lider vi jättemycket med. Vi kan ju alltid sätta oss och ta vårt hem och köra härifrån. Vi är ju här av fri vilja. Jag torkar bordet och här inne i köket. För det blåser ju in sand. Ta med. Ja, och vad gör man då hela dagarna? Nu ligger ju Jeanette och Jag ligger här bak. hon ligger där bak. Fått lite blött papper i pannan och folk som tror att men dricker ni öl och dricker ni vin hela dagarna? Nej, jag dricker mycket Coca-Cola. Om det är bättre, det vet jag inte. Men har ni hittat favorit mini choklad croissanter? Eller vad man nu säger. Jag säger säkert fel. Men det är mycket tröstätande. Även fast... Vänta vad jag tröstäter. Kokos.
Hon vill gärna vara med när jag sätter på kameran och berätta vad jag äter. Hej hjärtat. Så här ligger jag och frossar i kokosbitar. Ja. Lite synd om mig själv. Ja, men lite sämre än att du kan prata. Nej. Hur är det? Det var jätteskönt. Är det 4:e dagen nu eller? 3. Är det 3:e? Då är det 2 dagar kvar då? Nej, det behöver inte alltid vara så. Jag har Det ju behöver alltid vara så. 4-5 dagar brukar det vara. Ja, men det var ett tag sedan va? Hon vill ju gärna vara med den lilla linslusen Jeanette också. Jag vet inte om jag klarar av liven idag. Nej, det förstår jag. Men jag tror att det blir nog en kortare live och så får vi se. Jag kommer börja i alla fall sen om Jeanette kommer insmygande. Om jag känner min fru rätt. Så dagarna har gått åt väldigt mycket den senaste tiden. Byta platser. Var blåser det minst? Var är solen mest framme? Var kommer det inte att regna? Ja, vi har haft flera bra dagar också. Jag äter gott i backar. Ska vi ge henne en mick också? Eller så? De hör inte mig ändå va? Jo då. Men jag måste berätta en sak. Vi träffade på en bensinstation längre bort här igår. Vänta lite Robban, har du mycket på dig? Ja. Vi träffade ett svenskt par, ett par följare. Peter och Jessica. Det var första gången jag har hört någon blivit rånad, alltså riktigt pickpockad, ficktjuv som tog hans klocka. Rätt upp och ner, skulle ta i hand och hit och dit och så var det en kvinna och sen hade han ingen klocka mer. Det har jag inte hört talas om. Inte utanför Barcelona i alla fall. Så fruktansvärt, jag blev... Ja, där ser man. Ja, så här kan det se ut när vi håller på och förbereder inför en live som vi ska göra, som jag pratade om förut. Jaha, nu kommer den lilla linslusen igen här. Nej, jag ska få hämta. Hon ska bara hämta en grej. Jag vet inte om jag tycker det är okej. Det kan jag väl, då står jag med rumpan upp bara. Ja, mot mig ja. Ja, Ja. Nej, men vi håller på och förbereder och datorn här är ju laddad och klar. Vi står på en fricampingspot som vi har varit på flera gånger under den här trippen. Det är faktiskt ett stort svensk gäng bakom oss här. Jag tror att de är 5-6 bilar, vans och husbilar och äldre och nyare. Och vissa är kända på Instagram och sådär. Och jättetrevliga unga människor. Så har inte pratat jättemycket med dem, men vi har köttat lite. Men nu är vi så taggade på att få massa frågor. Länge är vi det, Jeanette, egentligen? det är spännande. Du har ju gått ut med... Jag har ju gått ut med att man får fråga oss vad som helst. Ja. Och skriv din fråga i kommentarsfältet när vi gick ut och annonserade den här liven. Ja, här är Mikael. Okej. Men vi har ju inte fått några frågor, så det här blir spännande. Antingen har inte Titta eller du där ute vågat att skriva vad du vill fråga så att vi ska bli jätteöverraskade. Eller så är det så att ingen är nyfiken. Jag vet inte några som kommer med på liven idag, det vet man aldrig. Nej, det vet man inte. Men så du säger, det har ju sagt att det är okej att ni får ställa precis vilka frågor som helst. Men vi behöver ju inte svara för det. Det är väl roligt om man kan få fråga sin fråga. Eller ställa sin fråga. Så, ställa sin fråga. Hur känner du det? Det dunkar, men jag känner att jag också behöver ha någonting annat att tänka på. Det vet du att jag brukar göra när jag har ont i huvudet. Jag försöker kriga på. Du är faktiskt mest produktiv då.
Ja, men det... Inte mest, Nej, det men gör jag inte. du jobbar väldigt mycket för att skingra tankar. Ja, och sen när det blåser här gungat i bilen idag och jag har varit liksom känt att man kan inte ens gå ut. Då har jag legat och då känns det ju värre. Ja, det är värre. Ja, men nu är det något kul. Så att det ska bli jättekul. Så det är som att gå på party nästan. Och då ändras allt. Ja, men vi har... Jag är nästan lite sugen att jag ska korka upp en lite sån här, vad heter de där, Verano? Tinto Verano. Tinto Verano. Ja, de är ju inte så starka, de är ju som en folköl ungefär. Men du, vi har ju köpt migränmedicin. Så vi har det med oss. Ja, jag tar det. Men det biter inte riktigt. Det sitter jag och gnager ändå. Men nu nog om det nu. Nog om det. Prata om det. Ja. Nu kör vi. Hej! 12 pers redan. Hör ni mig? Hej, funkar. Vad härligt. Hej på er. Anke Eriksson, halloj. Och så har vi... Nu blir jag nervös, jag måste vara med. Jag kan inte tillåta att du gör det här själv. Ja, men dö. Vi får vara med båda två. Så. Okej, jag så mycket släppte hon tyglarna och lät mig... Vad 2,5 minut? Var det där på tal om egentiden häromdagen? Jag måste rätta till frisserna lite bara. Ja. Nej men alltså du fintar ju bort mig. Jag vet inte vad du säger. Så att det går nog... Och de här frågorna som vi kanske får. Det får jag nog styra upp och kolla lite va. Vad är vi hän? Fick vi en annan fråga här. Ja, vi är runt Aguilas-området. I Mojácar, Aguilas. Vi rör oss fram och tillbaka. Högt och lågt. Och vi är 68 pers inne. Välkomna allihopa. Men Välkomna. nu är det ju faktiskt ni som ska få briljera med era underbara frågor. Ni kanske vet allting om oss redan. Vi är så himla öppna och berättar allting. Nej, men nu fick jag en rolig fråga. Ja. Utav Peter tror jag. Jag tror inte Jessica har varit med och format det. Har vi solceller på släpet? På taket? Nej, inte än. Men vi har lite idéer när det gäller det. Men ja, vi får se. Det kanske kommer här. Vi har så många idéer vad det gäller släpet. Jag skulle ju gärna vilja ha en terrass där uppe. Där man kan gå upp och... Så nu kommer alla svenska vänner här också. Det är som jag sa innan. Eller jag vet inte om jag berättar det. Att det är ju 5-6 svenska bilar här bredvid oss. Som unga, härliga, trevliga människor som... Kom in här. Ska du komma in och vinka här lite? Nej, men du kom och ställ dig här inne. Här har vi en liten fotbollskille. Ja, då vinkar du till alla hemma i Sverige. Kom du också här. Så ja. Är det mamma och son? Mm. Är du, och ni är iväg på en jättefantastisk resa. För ni har nästan ska vara iväg i 1 år nästan va? 10 år. 10 månader. 10 månader. Ja, precis. 10 år hade varit coolt du. Ja. Så nu sitter folk hemma i Sverige och tittar på dig. Vill du säga någonting? Nej. Ja, det var lite spontant och de gjorde en liten busig grej med oss. Ja. Så det var ju härligt. Hur är det med Mancave på resan, Robban? För någon gång behöver du väl egen tid, Mats Fryberg, ja. Självklart har jag ju min Mancave med mig. Jeanette vill gärna komma in i släpet ibland, men där har jag sagt nej. Det är min Mancave. Vet ni en sak? Nu ska jag vara riktigt brutalt ärlig. Han försöker finta bort mig som han skriver och skojar om, men det gör han inte. Det är jag som fintar bort honom. Nej, men grejen är så här att jag går inte in i det förrådet längre för att det är så brötigt och så mycket prylar där inne. Alltså det är det största garaget vi någonsin har haft kan jag säga. Ja, det är större än de flesta garagen. Ja, så att det har jag liksom lagt åt Robban. Du får sköta det. Ja, Helt och hållet.
Hej Ove och Siv. Vi sitter med Pia och Jonas på Perköps ställplats jag såg att de hade förberett lite outdoor fire. Ja, det såg coolt ut och häftigt. Ja. Alltså vi kan ju säga att vi saknar er allihopa där hemma, men vi saknar inte snö. Nej. Så även om det nu är storm och konstigt väder här så längtar man inte hem till klimatet. Nej. Men till vänner och familj så klart att man alltid längtar. Men inte sådär att vi känner att nu vänder vi och drar hemma. Men jag tycker så här, det är ju ändå fredag och vi är ju så pass många, vi är ju nästan 100 pers nu. Så då börjar vi att inviga denna fredagen med att säga skål på er. Skål! Härligt att ni är här. Ja, nu hittar vi ett ställe där de sålde gasoltuber. Så det tänker vi byta våran tub här nu då. Så vi har garanterad med gasol. Litet ställe mitt i bergen här. Perfekt. Kolla nog, för vi har inte butan, vi har propan, tror jag det heter. Vi får se vad det kostar också. Det är alltid lite spännande att se vad de ska ha. Här kom du in med en baguette här. Det var väl inte det vi skulle ha, va? Nej, jag bytte gasoltub. Nu jädrar. En full gasoltub här. Propano. 15 euro. Nere där borta i en annan Repsol så skulle de ha 21 för en butan. För att det låg vid playan. Ja. Campingar. Och här hade de jättemycket propan. Bra att veta. Ja, det här var... Det var lite mer uppåt. Inåt landet. Det var inte många kilometer. Nej. Herrejävlar. Vad sa du en gång till vad det kostar? 15 euro. Ja, det var billigt. 21 kostar en butan. Och sen sa du något om vikten på de här. Du fick lite mer i denna, va? 1 kilo mer. För de är olika fyllda, det står ju på dem. Ja, det var bra. Mucho, muy bien. Nu lämnar vi de här kullarna som vi har kört fram och tillbaka för. Och försökt att gömma oss för alla de här hemska vindarna som är galen. Nu får vi ha nya äventyr. Men vädret ska ju bli bättre nu. Ja. Och då åker vi givetvis ifrån det bästa vädret. Då lämnar vi kusten och så drar vi upp i bergen. Men vi är sugna på lite nytt nu. Så det är därför. Så det här blir jättespännande tycker jag i alla fall. Ja, tycker jag med. Så kanske hittar vi ett ställe där vi kan köra med bilen på stranden. Vem vet? En sjö då såklart. Inte Men havet. nu pratar du emot dig själv. Vi ska upp till bergen men du ska köra på stranden. Ja. Ja, det är en cliffhanger det. Ja, en cliffhanger. Det är väl härliga grejer. Ja, vi behövde lite lunch bara. Så vi stannar till här. Uppe i bergen. Utkiksplats. Det är varmt idag, skönt. Jätteskönt. Här tror jag att de har någon restaurang som ser öppen ut. Ja, fint. Vi sitter här och smaskar en liten jag vet inte vad, to-go-mat. Men vi är på väg, vi ska köra 2,5 timmar till. Det här blev ett ganska tidigt stopp. Men Sorbas, ett miniatyrronda. Jo, lite. Jo. Där uppe står en husbil, då. Eller? Nej, det var en barack bara. Här har vi snö på bergstopparna bakom dig. Det är vackert. Mandelträderna. Mandelträd här nere och uppe på bergstopparna så är det fullt med snö. Det är i regionen Sierra Nevada. Närmar oss. Så nu har vi kommit upp till den här platån runt Guadix och Granada. Här är det faktiskt trä och grejer, men vi körde igenom Tabena Desert och där är det inte mycket växtligheter på bergen. Men
olivodlingar, olivträd, mandelodlingar. Ja, det är härligt. Och den här vägen, nu genar ju vi inåt landet. Vi kör inte kustvägen, Malaga, Marbella och allting, utan nu genar vi genom Spanien här. Och vi tycker den här motorvägen är lugnare och skönare. Man tuffar på. Det är mycket högre tempo nere mot kusten. Motorvägarna är bredare, det är trefiligt, men det är mycket lugnare att köra här. Och när vi ändå är här uppe, och vi ska ju vara här uppe i ett antal dagar, så funderar vi på om vi ska åka till Cordoba. Men ingenting. Ja, vi ändrar oss jätteofta, men det hade varit roligt när vi ändå är nära. Guadix och Granada har vi ju besökt. Ja, vi får se vad som händer. Salgo a caminar al sol por nuestro lago y por donde mire te veo en todos lados. Tantos recuerdos, cuánto hemos pasado. Nej, här står det någonting. Chingorito hit och dit. Och restaurang. Chingorito hit och dit. Och just. Ja, nu är det du igen, Jeanette. Jag har satt i den knappen här på att vi ska rulla med motorbroms. Här har vi restaurang. Men Det är frågan ingenting är... som är Var det inte? nej. Och det är en plåt som står här. Ja, jag tror... Men så är det. Det är inte säsong. Du, för hela friden. Men kör ut där då. Där han står där. Moppe. Ja, men Jeanette, det är en jädra neråt här. Jag kan inte bara slänga och köra ditåt. Nej, okej. Nej. Så antingen får vi välja och att vi kör ditåt. För det känns det ju ändå helt okej. Mm. Oj, där sitter de och fikar där framme. Ja. Där slog vi. Så, välkommen till klubben. Nej, vi kör väl bort där. Ja. Okej. Det var lite campingen och full kareta här på sommaren. Är den inte öppen eller? Nej. Oj, nu blir jag lite så här andfådd för jag tycker det var lite stressande. Men det här ser väl bra ut. Men det var inte sån där sjön vi var förra året. Nej. Det här känns väldigt mjukt här ute. Vad menar du? Om du tittar här. Ja. Gud. Jag kan inte bara bona ut. Nej, det ska vi inte göra. Konstigt att ha en camping så väldigt brant. Varför det? Jävlar. Ja. Det är ju så när du tar det på sådana här ställen. Ja, nu tror jag slutar filma här så får vi se var vi hamnar sen. Egentligen är det kanske nu du ska börja filma. Det kanske vi inte ens kommer över. För det ser ut som ett jävla gött. Nej, men då kan vi ställa oss här då. Jag kör inte tillbaka samma väg utan jag kör ut den vägen. Ja, kan du det då? Ja. Ja, men om du inte kommer över så kan du inte säga att du ska Men då får köra jag köra så. på gräsmattan. Men jag har ju inte kommit fram med. Jag ser ju bara att det är en jädra... Ja, du kan inte köra. Det är ett stort hål här. Men det vet jag inte än. Jo, jag får köra här på höger sida här. Ja, du får köra fort då. Fort hjälper inte. Du fastnar här. Nej, men här ska det nog få hålla mig lite här. Här känns det som att det ändå är okej, va? Men gasa på. Nej. Vi tänker vi ska ta oss hit ut.
ut på kanten där borta. Står en annan bil där också. Så nu är Robert och hämtar våran bil och han ska över här. Så här står jag. Ska hålla lite koll. Så han är på gång där borta. Ska du inte komma lite mer hit då? Så ja. Det här blir bra. Jag bara släpet igenom de här hålen här också. Perfekt. Ska jag åka med eller ska jag gå bort? Jag kommer in. Det var fint. Det gick ju bra. Grenarna. Jag kan gå upp och kolla. Det här blir väl bra va? Vi kom fram, vi fick plats. Så här blir det middag idag. Sen vet vi inte vad som händer. Och om vi sover här är vi fortfarande inte helt... Vi har inte bestämt oss, det får vi se. Ja, men det var väl gött här va? Du sa att du skulle vara lite orolig över platsen. Ja, men vi har alltid kommit till härliga såna här sjöar eller dammar uppe i bergen. Det här är drygt runt 10 mil rätt upp från Malaga. Här var lite större än vad jag trodde att det skulle vara. Jättestort och som ni kan se på drönarbilderna, eller om ni såg, så är det en jättestor plätt här bredvid och jag kan tänka mig på sommaren att det är fullknökat med Ja, folk. det är ju det. Här är ju campingen bredvid och restauranger kollar vi på kartan en hel del. Ja, flera stycken, minst 2-3 stycken här inne. Men alltså, här är vi vid en sjö, det är olivodlingar så det är som prickar där också. Alltså det är sån små kullar och bara olivträd överallt. Mm. Och på kullarna här emellan så är det hus, villor. Högst upp. Varför väljer man att bygga just där, tänker man ju då. Ja, dels måste det ju vara svårt logistiskt sett att bygga så högt upp du bara kan. Men jag vet inte om det har någon annan... För jag menar regnet, ja men du behöver ju inte vara... Det måste ju blåsa där uppe på... Ja men det måste ju vara svårt att komma dit med alla grejer man ska ha, byggmaterial och... Men jag menar, nu ser inte ni det här men vi ska visa er sen. Här är det sluttningar som är så här branta och det växer olivträd. Nej, hur sjutton gör de när de skördar dem? Ja, de ramlar ner i sjön. Så det ligger nog olivkärnor överallt här. Det är därför det är en oliv... Ja, nej, jag skulle sagt någonting. Men blir det hamburgare då? Ja, jag tror det. Eller cordon bleu. Burger. Men ska vi grilla då en cordon bleu? Är inte det gott? Jo, why not? Men vad ska vi ha till det då? Till?
Ja, du menar, jag tror om vi tar hamburgarna så har vi ju... Ja, då är det ju bröd och lök och gurka och tomat och bla bla. Men det är en var. Räcker det? Det räcker, de är megastora, så här tjocka. Gud. Jag äter ju chips här nu. Ja, just det. Hade vi mer chips där? Ja, det har vi. Ja. Nej, och sen sitter vi väl här och funderar. Nu är vi ju inte långt ifrån Sevilla. Vi har inte hunnit så prata om det, Robert. Jo, Nej. lite. Ja, lite längs i bilen. Cadiz var jag inne på. Ja, men det är ju ännu... Det är ju... Det är värre, va? Ja. Ja, men förutom att vi ska till nästa, för nu är vi här och nu, så tänker jag ändå så här att vi har några följare som tittar och som följer oss som tycker att vi hittar lite roliga spots, och det här är ett av sånt spots. Du har inte ens tittat på kartan, du litar på mig 100% idag. Ja, självklart. Absolut. Du brukar hitta de bästa ställena. Ja, men jag brukar hitta Jo. roliga ställen. Men Jag kör ju. vi går väldigt mycket på kartan, så att vi använder faktiskt knappt Park for Night när vi vill leta det här. Ser man en sjö så kan man zooma ut på kartan och så tycker man liksom, ser man att det är bilar där. Eller så får man... Ja, men sen kan du gå in i Park for Night på den platsen när du hittar platsen, och då brukar det oftast... Ja, men då kan man få lite mer information. Och det är alltid oftast någon som har stått här på platserna innan. Så att det är som du säger, det är ett jättebra tips att göra så. Men du hintade ju om en rolig grej förut, att vi skulle prata mer om det ju. Vadå för något? Ja, just det. Just det. Du kan inte bara hinta och sen inte prata om det. Då får jag hoppas att det inte blåser för mycket i mikrofonen här nu, för det är viktiga grejer, jätteroliga saker. Men ni vet ju så här att Robban och jag har ju haft husbil många år. Vi har kört husbil länge. Ändå rookies. Ja, det är så, man blir nog aldrig fullärd. Nej. Och vi har kommit på en grej som vi har tänkt med detta. Och det är ju det att det finns appar för platser. Det finns appar och Facebookgrupper för event. Och det är väldigt spritt och spretigt all information. Vi får ju väldigt mycket frågor om träffar. Väldigt mycket liksom, nej, har den träffen varit, när är den träffen, är den fullbokad? Nej, och hur hittar jag alla träffar? Och det har väl fått oss, för alla i det här mobila livet är ju helt underbara människor, och alla känner ju inte alla, och man vill träffa nya kompisar. Vi älskar communityt, och liksom det här som du säger, Robert, att det finns så många som faktiskt vill träffas och ses och göra det och det, och hur ska man hitta allting? Var får man tag i all information? Så Robert och jag tillsammans med Fredrik och Marie med ett annat Instagramkonto som heter Vanlife med guldkant sitter och jobbar för fullt med att göra en plattform för att samla allt det här. Massa roliga saker. Roliga saker. Det här är inget ren fakta. Alltså det här är ett community. En plattform där vi kan... Vi ska inte gå in på för mycket. Nej. För nu sitter vi och bygger. Så varenda ledig stund, jag vaknar på natten, jag går upp på morgonen och du sitter på kvällen. Alltså vi tycker detta är så roligt, och Marie och Fredrik, de är just nu i Asien. Vi har möten, vi håller på och pratar, och vi babblar om det här hela tiden. Och vi har ju pratat om det här så mycket och så länge. Ja. Men nu har vi blivit lite så här taggade för att nu kör vi detta. Det känns som ett jätteroligt tag. Vad tycker du som lyssnar och tittar här idag? Ja, men du kanske får tisa lite till, för att, jag vet inte. Eller ska vi lugna oss här? En plattform där vi alla med husbilar kan mötas. Vi kan inte avslöja jättemycket mer, men man kan den kommer bli den bästa plattformen. Man kan säga så här ändå. Om det finns ett samlat dokument eller en samlad plats. Jag tycker det är bättre att säga att inte dokument, utan det är inget dokument vi håller på att bygga på. En samlad plats för husbilister, det mobila livet, alla som älskar att liksom vara ute i det fria och vara mobil och röra på sig. Vad är det ni saknar egentligen? För det finns ju checklister, det finns packlister, det finns loggbokar. Man kan köpa resrötter och man kan göra massa grejer. Ja, Men det spretar. det är spretigt. Vad hade du velat ska finnas med på en sån här plattform?
som vi inte kan gå in på mer och beskriva än. För att Samla allt till ett ställe. Inte massa olika sidor med de viktigaste grejer. Du kommer att få lägga upp en egen profil. ja, vi säger inte så mycket mer nu. En digital plattform för det mobila livet. That's it. Och det är liksom det vi jobbar på. Och vi jobbar hårt på detta. Så har du någon liten tanke, släng in den, skriv en kommentar till oss. Så kanske det kommer med. Hej från Thailand. Jag heter Marie. Jag heter Fredrik. Hallå. När vi köpte vår första husbil som då var en plåtis för snart 6 år sedan så visste vi ingenting om husbilslivet. Och vi kände heller ingen som åkte husbil. Så vi fick lära oss allting längs vägen och har under tiden funderat på, finns det inget bra sätt att hålla allting samlat någonstans? Så att man kan hitta det lätt. Så en dag ringde Jeanette och Robban och hade en liknande idé. Det kändes ju lite som match made in heaven, så vi bestämde oss för att bygga någonting tillsammans. Vilket vi nu är igång med och är så taggade på att kunna visa er mer lite senare. Ha det gott! Hej hej. Hej då! Maria och Fredrik, de tycker det här är superkul. Ja, men de har ju också haft samma tankar och det Ja. var väl det som var det roliga. Att när vi började prata med varandra så liksom kändes det bara yes. Ja, och Här. du och jag har ju tänkt den här tanken länge. Och nu har vi hittat gänget som ska kunna lösa det här tillsammans. Jättekul! Mm. Så hoppas du är med. Så skriv en rad. Ja, det blev middag inne för oss för det blev lite ruggigt när solen försvann där ute. Men kolla vad gott! Vi är ju i Bergen. Robert, du är en riktigt bra kock måste jag säga. Majo. Ja, lite grann kan jag ta. Oj, det räcker. Där är, vad är det nu då? Gordon Bleu med stekta, råa, underbara grönsaker som de är så krispiga och goda, va? Stekt mycket smör, salt, peppar. Ja, jag har redan varit och smygsmartat, startat och smaskat. Har du gjort det? Jättegott! Jag har smakat. Nej. De är så jävla goda. Smaskigt. Smaskigt. Men då äter vi. Ja, bon. Bon appetit. God morgon. Här vaknar vi idag. Sovit som en kung och drottning får jag väl säga. Helt tyst. Vi kanske kan få med lite fin soluppgång här borta. Så nu är vi ute tidigt. Det är krispigt. Kallare här. Känns det som. Men också för att det är en stor sjö här. Det var drönaren som susade över huvudet på mig om ni undrar. Så, då lämnar vi den här fina platsen. Och kör vidare mot någonting annat idag. Det finns massa mysiga ställen att göra här. Det var vackert. Svarta oliver. Hur var mycket oliver? Såg du dem? Ja.
Nu är vi inne i gränderna här. Jeanette special igen. Men du sa så här, vill du att jag ska köra det? Ja, vi kan testa, säger jag då. Där uppe var vi, men vi glömde ta med oss kameran. Ja, men... Oj, vad vackert ändå. Växte clementiner och apelsiner och... Isnajar är vi. Isnajar. Hur man nu säger det på spanska. Men här är... Jag tror nog inte det när ni tittar på filmen här, men det är kyligt. Det är kyligt om benen alltså. Friska temperaturer där uppe. Men fint. Men vi rullar en bit idag och så får vi se vad vi tar för stopp sen lite längre fram här. Ja, det var ju ett mysigt ställe vi var på. Men vet ni, vi är faktiskt sugna på, som jag sa, det var lite krispigt där uppe, friskt. Och vi vet ju att längs med kusten är det ju sol och värme och goda vindar nu äntligen. Så att jag tror vi bör rulla neråt igen, eller? Ja, men det gör vi. Men vi visste ju att det skulle vara lite kallare där uppe. Ja. Men vi ville... men det är sån känsla när man kommer dit upp. Alltså ett lugn i kroppen. Det är så vackert och det är magiskt. Vi ville verkligen se det här också och komma hit som du sa och uppleva någonting annat lite här emellan. Så det var fantastiskt. Men nu är det en bit att rulla. Så här, nu har vi sett nog av olivträd och böljande. Så att nu kör vi. Vi syns längre fram på något nytt ställe. Gott väder äntligen. Idag är det den bästa dagen på hela resan. Ja. Och då är inte vi på stranden. Nej, nu ska vi äta lunch med följare. Petroreska. Jättekul. Te quiero decir, te elijo a ti. Si me dan a elegir, te elijo a ti. Para poder vivir, te elijo a ti. Es lo que me hace sentir, te elijo a ti. Lo que siento es tan fuerte, imposible no elegirte. Ahora que estás aquí. Lo que siento es tan fuerte, imposible no elegirte. Ahora que estás aquí para poder existir, te elijo a ti, te lo voy a repetir, te elijo a ti, siempre voy a insistir, te elijo a ti, ya no quiero